Joo. Fortsätter jag här. Inte behöver jag gå upp på något Skarholmen eller. Man kan sitta här och njuta. Lyssna på vågskvalpet. Tänk så många gånger jag gjort det. När jag var liten. Där är jag. Komma tillbaka till. När jag var jätteliten. Jag satt och fiskade, inte precis så här. Men det är bara några hundra meter längre bort. Det här är sinnesro alltså för mig. Vad glad jag blir att jag tog mig för att åka hit. Där jävlarna på Skarholmen, de kan ju sitta och supa sig fulla. Jag funderar vad fan jag var för luffare. Jag behöver inte känna mig som skit. Det här är mer värt. Shit, vad fint det här var. Det här var riktigt schysst. Så. Det här är det. Nu har jag suttit och tråkat hemma alltså, så länge. Och jag har ju faktiskt bilen. Jag behöver inte gå. Jag behöver inte släpa mig runt. Men jag får inte göra några större utsvävningar. Alltså för jag känner ju att orken finns inte. Det var mysigt att komma hit ett tag. Så. Och jätteskönt alltså. Bara höra fåglarna eller vad säger man, vågorna klucka lite grann. Och det är så schysst att alltså, titta vad schysst det. Och det är det här jag längtar efter. Jag önskar att Bamse fick vara med här också. Nu är det ju inte så då. Men han älskar ju när det var här. Men jag får njuta för båda oss då. Det är så det får vara. Tänk så enkelt det kan vara egentligen. Ta oss iväg. En halvtimme kanske tog att åka hit. Det här är sinnesro för mig. Åh, vilken fin kväll. Alltså. Vilken fin kväll. Jag får låtsas att jag sitter på en båt där ute. Men jag behöver inte det. För det är så fint ändå. Alltså. Om vi ser själva.